Trevlig söndag säger vi och varmt välkomna till Mälar Energi Arena här i Västerås. Hemmalaget Rönnby är åter på hemmaplan och ställs idag emot en Rönnby som har spelat 1-2-2 inledningsvis den här säsongen. Försvarsmässigt ser man har förändrat lite i den defensiva balansen. Det gick ju inte väl ut mot Täby här senast. Hammar avslutar i mål. Det är ledning för Västerås Rönnby. Johansson har med sig 11 assist så här långt. Fitzi! Och den där bollen hittar in i mål. Går på en väldigt märklig bana. Men vi har en replik och det från gästerna. Serena Fitzi. Hane. Du och ni samarbete. Rönnby försöker bita sig fast offensivt. Hittar den där in i mål. Maja Hane. Se till att det är 2-1 för hemmalaget. Läget här för MTL Garey. Finns med där framför mål. 3-1 Rönnby. Holstam och Görtz inte riktigt överens om vem som skulle gå in och ta den bollen. Holstam vaktas i stort sett av 2 Rönnby-spelare. Läget här och då har vi 4-1. Det rullar in mål på mål på mål. Nu är det Kajsa Johansson. Det där fanns framför där centralt Kajsa Johansson istället till Linnea Hammar. Vad tanken Kajsa Johansson gör det på egen hand istället. 5-1. Där Johansson är i denna omgång av SSL. Den där bollen hittar in i mål. Det är Lindgren som lägger den på kassen. 6-1 för hemmalaget efter 16:47. När Lindgren vinner den bollen, se om ett avslut kan komma på mål. Det blir Forsling som lägger in den i mål. 7-1 har vi till hemmalaget. Det är precis det sista som händer innan klubban. Forsling avslutar i mål. 2-målsskytt dagen till ära och har assisterat till en. Då är det Nilsson med försöket i mål. Läckert avslut där. Signerat Erika Nilsson rakt upp i krysset. Nilsson fits i målskyttar. Här är ett nytt reduceringsmål. Det rullar in återigen. Anja Viss. Ändre med match i SSL igen söndagen den 27 oktober. Här ser vi en ny reducering. Emmy Westergren, 8-4, 3:48 kvar. Men vi kommer att stanna där för hemmalaget Rönnby. Tar 3 poäng och vinner den här matchen med 8-4 inför hemmapubliken i Mälar Energi Arena. Då är hemmalaget tillbaka på segrarspåret igen då. Är fjärde vinsten på ordinarie matchtid denna säsong för Rönnby. Sedan så har man en övertidsseger mot Kalmar Sund. För Ändres del fjärde förlusten på ordinarie